Sanden. Han lever. Hur mår du? Vad fan är det för jävla morgonhumör? Ska du gå så här eller? Du borde inte vara här. Vad snackar du om? Vi ska åka nu. Vi är lite halvbrådis. Men om du sätter dig i bilen så kör vi. Jag tar dig i kapp. Jag tänker inte åka. Men hoppa in i bilen nu. Det blir lite roadtrip. Det blir nice. Jag tänker inte åka! Okej, nu gör vi så här. Nu går du upp igen. Och så hämtar du en kostym. Och så kommer du ner, så sätter du dig i bilen, så kör vi. Annars... Det var ju du som fick mig att börja lyssna på det här. Ja, men det var ju länge sedan, eller hur? Men nej, det var ju förra sommaren. Det var tyst. Okej. Kan du ge dig då? Vad gör du för någonting? Vadå? Vadå? Du kan ju inte putta mig när jag kör. Det är ju fullkomligt livsfarligt. Men rör inte radion då. Okej. Vad gör du? Lägg av! Okej. Idiot alltså. Tönt. Vadå? Men lägg av. Ja. Du vet, stugan. Nej. Jag går och kollar om det finns rum. Du stannar här och vaktar bilen, eller hur? Ja. Ja. Fortsätta leva så här nu. Vi åker till stugan. Okej. Packa dina grejer.
så mycket jag... Gjorde det annorlunda. Det var jag som drack. Och jag som ville gå ut och fiska. Det var jag som skolkade från simlektionerna i sexan. Men jag hindrar inte det heller. Jag är bara glad att du klarar det. Kommer du? Jag älskar dig, va? Tant. Sist när jag pratade med dig hade du luften kvar. Vi hus i en liv och då ut på öppet hav. Ut på öppet hav. Föres med smuts på tröja, för mycket asplöspull.